heter Susanne Kjellander och jag är lektor i barn- och ungdomsvetenskap på barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen på BUV då, på Stockholms universitet. Och jag undervisar framförallt inom förskollärarutbildningen. Jag är väldigt intresserad av när barn har ett stort intresse för någonting och brinner för någonting och vill skapa sitt eget. Och här utmanar de hela tiden den didaktiska designen som kanske läraren har satt upp. Man har en idé om vad man ska göra med de här digitala lärplattorna eller man är ute i skogen och så plötsligt börjar barnen göra någonting helt annat. Sen jag disputerade 2011 så har jag varit vetenskaplig ledare för 2 stycken forskningsprojekt som har beforskat just digitala lärplattor i förskolan. Det första hette Appknapp, peka, lek och lär i förskolan. Och det pågick under ett års tid då, i Botkyrka kommun i Tumba. Och där var jag ute på 16 förskolor, men jag närstuderade 4 stycken förskolor. Och tittade på då när de här digitala lärplattorna introducerades i förskolans verksamhet. Ja, det var inte så genomtänkt egentligen från början, men jag tyckte att det var väldigt spännande att man faktiskt vågade sig på att använda de här resurserna direkt med barnen. För det vet vi ju sedan tidigare att datorerna har ju aldrig kommit in i förskolans verksamhet med barnen. Det har varit något som förskollärarna har haft på sina arbetsrum. Men här blev det faktiskt barnens verktyg direkt. Man la den här på mattan då, samlingsmattan in i förskolerummet och runt den här digitala lärplattan då, så ligger ofta 4-5 barn och leker samtidigt eller lär sig utforska och spelar. I barnens fria användande så blir den det som barnet vill att den ska bli i stunden. Så ett barn får den här i handen och just det barnet kanske är intresserad av att leka affär. Ja, då blir den ett kassaskåp eller en kassaapparat i leksaksaffären då. Det här andra forskningsprojektet som jag precis har slutrapporterat nu, det heter Plattan i mattan. Och det var i Uppsala kommun och då var jag framförallt på 4 stycken förskolor och följde deras verksamhet. Och det som jag såg väldigt tydligt där, det var att den här digitala lärplattan också användes mycket för lugna aktiviteter. Till exempel så brukar man projicera plattans skärm på väggen för att uppleva den tillsammans. Ofta så projicerade man lekmiljöer eller miljöer för rekreation och meditation till exempel. Man vet inte riktigt vart man landar när man använder internet till exempel. Det blir ett utforskande och man omfamnar det som barnen sen kommer fram till, som ofta blir lite av en överraskning på slutet. Och det visar min tidigare forskning då att lärare i skolan positionerar sig som förskollärare i förskolan. För den är ju inte målstyrd, utan där ska man ju utforska tillsammans. Man ska ju se vad barnen är intresserade av och så ska man utmana dem och följa deras intressen och så vidare. Så att i förskolans verksamhet så passar det väldigt bra faktiskt med digitala verktyg just eftersom man ska utforska tillsammans och man vet aldrig riktigt vart man hamnar.